Radio Ghetto. Cykelstölderna har sjunkit drastiskt. Den senaste veckan har bara 148 cyklar stulits på Almvägen. Den rådande kebabkrisen är dock allvarlig. Över hela landet visar kebabtörstande medborgare sin frustration genom att sätta bilar i brand. Krisen är som starkast i Almvägen, även känd som kebabens Mecka. Så där ja grabbarna, vad kan jag göra för er? Och snabba på, jag är fortfarande på dåligt humör sen arbetsintervjun igår. Det här ser ju bra ut, Dragan. Jag ser att du har lång erfarenhet inom grafisk design. Men det här jobbet kräver också goda engelska kunskaper. Berätta någonting för oss. På engelska förstås. Vad ska jag? Okej. 1, 2, 3, 4, 5, 8. Texas, Dallas, New York, Colorado, Toronto. Nej, förlåt. Toronto är på kanadensiska. Kan ni tänka er? Av någon anledning fick jag aldrig jobbet. Så sluta slösa min tid och börja sjunga. Okej. Vi har en vän som är knipa. Ett delikat problem, sannoliken. Men först, vi måste äta lite baklava. Varsågod. En sorts turkisk kaka bestående av oerhört höga doser av socker. Singular, baklava, plural, baklavor. Kopplar du? Hans business går trögt. Det är där du kommer in i bilden. Det är här jag kommer in i bilden. Nej, mannen. Det är där du kommer in i bilden. Va? Du sa här, men du menar där. Vad du snackar om din lilla shit? Jag vet väl mycket bra vad jag har sagt. Jag skulle inte tro det. Du nämligen sa att det var... Vad du försöker göra? Driver du på mig eller? Jag driver inte på dig. Det handlar bara om semantik, mannen. Inget annat. Bara om semantik. Då är det okej. Semantiken har jag alltid haft respekt för. Små uppkäftiga skitungar har däremot alltid promenerat mig på nerverna.